Och tre. Och ta ett djupt andetag och känner du. Börjar komma mer och mer tillbaka. Precis. Och fyra. Fem. Och halvvägs där redan. Sex. Och sju. Och sträck lite på det också så du känner att du börjar komma mer och mer landa här och nu i soffan. Åtta. Nio och tio. Oh. Bra. Är du mer tillbaka nu än förra gången? Ja, jag är mycket mer tillbaka. Bra. Kändes det? Ja, det var helt snart. Det var, alltså det var så jävla stört. För... jag visste inte, du, alltså du väntade. Okej, du tänkte såhär, okej, kommer orden komma? Ja. Automatiskt. Ja. Det gjorde de ju inte. Men ändå alltså. Jag bara fick värsta powern alltså. Jag var bara tvungen att bara, du vet. Jag vet inte, jag känner mig så här. Jag har ingen aning om. Men jag bara kände att jag var tvungen att bara. Som värsta trycket alltså. Som att jag var tvungen att bara släppa ut det så jävla högt allting alltså. Ja. Det var jävligt sent. Jävligt sent var det. Men det var så här, jag var så här, någonstans medel om det här låter. Det låter skumt fast det känns helt rätt alltså. Ja. Jag vet, orden liksom, det var inte riktiga meningar. Och väldigt skumma grejer. Det var jävligt skumma grejer liksom. Men det var ändå så här, bara för känner det här, det var som ett sånt tryck som bara så här, ja, det såg det var så här, någon urladdningsgrej som bara, wow, nu jävlar kör vi liksom.